Hej hej, välkomna till en helt ny serie med mig Kuba Troopa. Let's Noob Europa Universalis 4. Jag fick tag på det här, en ganska gammal version, det är version 1.1.0. Så den är väl ungefär två versioner bakom. Jag har inga direkta DLC på den, det är väl några extra events och lite grafikgrejer bara kan man säga. Jag har i princip spelat det här spelet i snitt en och en halv timme. Så det är därför det här kallas, det kommer bli en Let's Noob. Och det är därför vi ska spela som Spanien. Let's Noob Spanien på EU4. Och vad är spelet då? Jo, spelet är en slags jätteinvecklat risk. Om ni har spelat spelet Risk någon gång, så är det ungefär lite liknande. Vi börjar från 1444 och kör fram till 1870 eller något sånt där, jag vet inte exakt. Jag kommer förklara lite så vitt jag vet om spelet. Kanske om det blir en hel playthrough fram till slutet av 1800-talet, eller om jag avslutar serien när jag tycker att ja, nu har jag gjort klart det här. Det kanske är lite för enkelt eller kanske är lite för svårt. Jag vet inte. Vi kanske vill köra som någon annan stam. Vi kanske vill köra som Sverige någon gång. Jag vet inte. Men eftersom det är egentligen min första gång jag spelar, så ska vi spela som Spanien. Spela. Som sagt, jag kommer förklara lite vad jag vet om spelet hittills. Medan vi spelar, så ni också får chans. Okej, här har vi interface. Här ser vi vårt land, Spanien. Pengar, hur mycket manpower vi har. Det är alltså hur mycket folk vi har i reserv som kan tillkallas. Vi har stabilitet i landet. Vi har prestige och vi har legitimacy. Hur trovärdiga vi är som land. Vi har lite diplomater här och vi har även vad heter det? Missionaries. Missionärer. Så ser det ut. Vi spelar som Spanien och jag brukar spela i den här map-moden. Så här ser det ut. Och vi har, jag bara klickar in här. Vi har en truce. Vi har fred med Granada. Det här landet här nere. Och vi har en CB, en Casus Belli. Det måste man ha för att kunna förklara krig. Det är alltså ett giltigt mål till att förklara krig. Så vi har en CB mot Granada för att de håller i provinser som är rättmätigt våra, så att säga. De tillhör oss egentligen, men Granada har, jag tror de har blivit befriade utav Marocko och liknande här nere. Och spelet går igenom verkliga händelser som händer i länder och sådär. Gustav Vasa och bland annat i Sverige. För övrigt så är det här Paradox som har gett ut City Skylines som ger ut det här spelet. Så det är svenskar som har gjort det här spelet. Europa Universalis är ett gammalt brädspel som är enligt dem själva helt ospelbart, som kom ut någon gång på 80-talet kanske, 70, jag vet inte. Helt ospelbart, och de tyckte att det här är så bra men det går inte att spela. Vi gör det till ett tv-spel och de släppte det första typ 98 eller något sånt där, EU1. Men nog pratande, vad är det vi ska göra? Jo, vi ska vi har en liten provins här som heter Navarra, som väldigt bra. De har inga vänner. Så det första vi ska göra är att försöka överta den. Så vi flyttar våra trupper upp hit bort. Vi har diplomater som vi kan skicka ut. Vi vill ha Portugal som vän. Hej Portugal. Kan man gå in här? Så kan man säga. Jag vill bara få bort alla, eller få ner alla de här flikarna så jag vet vad jag kan göra. Kan man gå till Portugal och säga: tjena, vill ni bli en allians med oss? Så vi
och kommer vara en rival till oss på så sätt att vi är grannar, men de är precis bredvid oss och de är ganska mäktiga. Så det är bra att ha dem i bakfickan så att säga. Så då vi kan dra upp speeden till 3 här. Ska vi bara vänta på vad de säger? Yes, de säger ja. Military Alliance, säger de. Och förhoppningsvis så kommer de skicka Royal Marriage-förslag till oss och inte vi till dem. Att vi gifter våra barn tillsammans. Våra släktingar ihop. Vilka mer vill vi ha till våra allians? Som vi tittar på vårt land så kan vi ha 4 relationer. Jag har fyllt upp 1 av 4 med Portugal just nu. Vi måste sätta rivaler. Då sätter vi såklart Grenada som är en utav dem. De har ju vårat territorium. Grenada. Yes. Och Aragon. Katalanerna här borta. Tycker vi är väldigt jobbiga. Men om man går in på Katalanien så ser man att de har fred med vissa länder. De är allied med Portugal. Som gör att om inte jag hade gjort mig vän med Portugal och attackerat dem, så hade Portugal kommit in till deras hjälp. Men troligtvis kommer de inte göra det. Och de har Naples som en... De styr över Naples, Napoli så att säga, helt enkelt. Så de har koll över Napoli. Så vi får tänka på det. Frankrike. Anledningen till att vi kör Spanien som sagt är för att jag är noob och för att det är en av de mäktigaste länderna. Dock, det allra mäktigaste landet i hela EU4 är Frankrike. Det är overpowered som bara den. Så är det. Men vi fortsätter spela lite. Jag får prata medan jag spelar här nu. Vart är du på väg? Det är krig mot Frankrike. Okej. Okay. De hjälper engelsmännen. Okej. Innan de skaffar sig några vänner, vi pausar. Har vi ett CB mot dem? Nej. Med andra ord så måste vi skaffa ett casus belli. Annars så får vi massor av straffavgift mot dem. Så då går man ner här. Så tar man fabricate claim. Och då gör man... Man påstår att man har en... Helt enkelt. Vi skapar en... Att vi, det här är vårt land. Så det kommer att ta lite tid. Vi kommer se där progress i procent ticka på. Sen när vi har det, då kan vi klara krig mot dem. Under tiden här så ser vi att det är en liten dödskalle där. Det betyder att i den här provinsen här så är supply limiten för låg för att kunna hålla 21 000 trupper. Så vi splittar dem i 2. Vilket borde göra att trupperna inte längre har... Men dödskalle där. Och dödskalle betyder att de får inte tillräckligt med mat och vatten för att klara sig. Så trupperna sakta men säkert dör av helt enkelt. Vad vi kan göra under tiden är att kolla våran force limit. Det är alltså hur mycket trupper vi kan ha i landet. Vi kan ha 28 trupper. Och det får mig då att tänka att vi har här 3000... Kanske ska skaffa några hästar till. Och vi skaffar 1, 2, 3, 4, 5. Vi ser 5, 6, 7, 8. Så. Inte där. Där. Och likadant med Naval Force Limit. Vi har båtar vi kan bygga. Då vill vi ha då 4 båtar till. 1, 2, 3, 4 båtar. Och om vi tar våra båtar här. Vart har vi våra båtar? Det är väl de här som står här. Sätter ihop dem så att det blir en unit. Och skickar dem till att kontrollera
trade i Sevilla. Så. Okej. Och här har vi då trade map mode. Allt ingår i uppdelade i trade nodes som heter. Vi finns både i Sevilla trade node och i Bordeaux trade node. Den här är dock lite mer värdefull, 5,7 guld och den här 4,5 guld, så att vi använder den här. Så därför vill vi också ha Granada och Alicante såklart ifrån Aragon, för att då får vi mer trade power om vi äger landet här. Vad ska vi göra med vår andra diplomat här? Han behöver inte sitta och inte göra något. Så då tar vi och skickar honom på Royal Marriage. Om de inte erbjuder, så får vi göra det. Och han kommer tillbaks, så tar vi strax här. Den sjätte kan vi skicka tillbaka honom. Yes, improve relations med Portugal. Så att Portugal kommer tycka om oss lite mer. Våra trupper har dykt upp. Så. Okej, vi egentligen det enda vi vill göra är... Oj, så vet inte vad det stod om Navarra. Vi kan få inga allianser bara. Vi är ungefär en tredjedel in innan vi kan attackera Navarra. Här har vi som sagt CB, men vi hade också en truce fram till 1448. Så vi måste vänta till 1 januari 1448 innan vi kan förklara krig mot Granada. Så ser det ut. Jag kan gå igenom lite mer här under tiden får fortlöpa. En advisor kan vi skaffa såklart, vilket gör att vi kommer få mer poäng. Det här är här man spenderar poäng på. Vi har admin power poäng, diplomat power och militär power poäng som genereras varje månad. Den killen kan vi ta. En guld i månaden och vi får 10% minus techkost på militär. Och extra poäng här då. Per månad får vi 4-4-6 just nu. Ursäkta mig. Vi plockar in han också. Men... ska vi plocka in någon här med? Stability cost modifier national revolt risk är bra. Så, 5-5-6 i månaden. Bättre än 4-4-5. Vår ledare, hur ser han ut förresten? Det är en 1-1-2. King Juan de Trastamara. Så att, är det samma dynasti? Trastamara. Okej. Okay. Nice. Så vi har samma dynasti som Aragon och Navarra, alltså samma släktlinje. Vi skulle behöva ha någon mer. Om vi skickar tillbaka den här diplomaten från Portugal. Vi behöver någon mer i våran allians, så att inte folk börjar mucka med oss. Nej. Australien. Nej. Ingen som är sugen på en allians här. Provence. Vilka har ni då? Ni har enemies Portugal och Brittany. Det är inte så bra. Portugal är våra polare. Papal State. Sure. Påven.
Gamla lirare. Vi har också en religiös map mode. Allting är katolskt, säger man. Ortodoxt här uppe. Och sen har vi sunni-muslimerna här nere. Det här är världen som vi känner till just nu i alla fall. Så ser det ut. I alla fall har vi två allianser här. Vem var det? Savoy. Enemies. Venice. Switzerland. Sure. Skaffa lite vänner. Vi får se om de återkommer med Royal Marriage någon gång. Så. Och då skickar vi tillbaka honom till Portugal för att förbättra vår relation till Portugal. Max är 200. De är hjärta oss nu. Det betyder att de är vänliga mot oss. Men vi vill ha en liten duva där. Det betyder att de hakar på oss om vi skulle förklara krig mot någon. Jag tror att vi behöver det mot Navarra just nu då. Jag tror vi går upp till speed 4. Hoppar upp. Under tiden så går vi igenom det här event som jag inte kom så långt med. Rivaler. Kan vi sätta Navarra som rival? Yes, då gör vi det. Två rivaler. Får räcka än så länge. Ekonomin. Vi behöver ju inte ha Army Maintenance igång. Så vi sänker ner den. Och faktiskt, när jag tänker så kanske vi inte skulle ha anställt alla de här tre. De kostar en hel del cash. Kan sparka dem. Jag tror vi ska sparka den här killen. Ja, gör det. För vi behöver inte cash där. Sen kommer vi kunna ta trade. Vi tjänar 3 guld trade varje månad. Sen kommer vi kunna ta lite teknologiuppgraderingar här. Som vi kommer gå igenom mer sen kanske. Men det börjar bli aktuellt. Här ser vi spanska idéerna. Det första vi kommer få är plus en kolonisörer och 5% disciplin till militären. Och det här kommer ticka på allt eftersom spelet utvecklas. Vi kan välja en ny nationell idé när vi har kommit upp till admin tech nummer 4. Vi är inte riktigt där än. Vi är på 3. Så när vi har levlat upp sen så kan vi välja en ny idé här. Vi kan välja uppdrag att jag utföra för att få lite bonusgrejer. Ingen av de här. As long as there is still a city in Hispania ruled by the infinite weakest of all division. Entire Iberian pen. Vad vet du det? Finns det någon Iberian? Nej, jag vet inte vad de menar med det här uppdraget. Inget som vi behöver oroa oss om just nu. Vi har inflation. Inte inflammation, men inflation. På cash som vi inte vill ha. War exhaustion, det är när vi är i krig. Just nu har vi ingenting. Vi har Kanarieöarna här nere som, jag vet inte om vi håller på. Nej, det är vårat. Så vi vill ju ut i den nya världen här sen och explora lite. Ni har lärt mig hur man får på trupper på en båt. Det har jag inte lärt mig än. Så det är en grej som jag måste nubba till det. Kuba nubba till det lite sen. Det här är våran militär sida. All right, det är ungefär så det ser ut. Just nu är det England och Spanien som har sitt 100-åriga krig, va? 100 Years War. Som
England håller på att vinna just nu, som det ser ut. Men troligtvis inte i långa loppet. Snart kan vi attackera Navarra här. Vi är ner till speed 3. Kommer det lite events. Wave of obscurantism. Helt enkelt, vi kan få mer nationell revoltrisk eller förlora 33 i prestige. Vi vill inte förlora 33 i prestige. Till 1448, det är ungefär 2 år mer revoltrisk. Vi får helt enkelt äta upp det. Vem är det som är här nu? Aragorn. Försöker ni? Nej, hörni, Aragorn. Om jag så fort är uppe i 100%. Det här är, nu är det... Nej. Vi ska förklara krig mot er. Inte Aragorn. Åh, vad jobbigt. Okej, vi får helt enkelt... Nu har vi en CB där, men vi måste ha en fabricate claim på skicka hem honom. Ska se om Ja, just det, jag... Om jag förklarar krig nu. Han kommer ta den där, den lilla äckliga katalanen. Vad jobbig. Liksom när den var på 97% så förklarade de krig. Okej. Okay. Jag vet inte om det ger någonting att förklara krig mot Navarra nu som han kommer stå där. Om vi går dit så kommer det inte hända någonting. Vi kommer bara stå där för att han äger ockupationen av Navarra just nu. Riktigt störigt. Det var liksom en enkel provins att ta. Så jag är ett enkelt Aragorn. Ditt lilla as. Vi vill ha Alicante först och främst. Jag vet inte om vi ska förklara krig. Aragorn däremot säger att de vill ha Castilla de la Vieja. De har börjat fabricate claim här istället. Okej, Aragorn. Här kommer stå det dyrt. Våra båtar klara. Släng ihop dem och protect trade Sevilla. Ja, men vad jobbigt. Saltig jag vart nu. Ska vi se här då. En ny national epic. Yearly prestige är bra. Eller förlora prestige. Den kostar 10 admin power och 21 guld. Yes, varför inte? Tjänar vi in på 2 månader ungefär. Ska se vad de gör med Navarra. Om de antingen kommer bli en... Om de äter upp dem helt. Jag tror de kommer äta upp hela Navarra direkt. Och gör de det så förklarar vi krig direkt över Navarra. Medan det här kommer att ticka på. My king, inform again agent in Valencia. Aragorn blir... De har kommit på oss att vi vill ha Alicante. Vilket ger oss lite aggressive expansion som vi kommer att titta på sen så fort det blir läge för det.
Det är lite så här i början här, lite småsegt spelet innan man kommer igång med action. Speciellt nu när de liksom, kan det vara 40 sekunder innan jag skulle förklara krig mot Navarra, så kommer de in och gör det. Jag gjorde det ganska segt, vi plockar upp den till speed 4 för att bara se hur vad Aragorn kommer göra med Navarra. Plus att vi börjar närma oss 1 januari 48. Här då. Castile gains claim on Beira. Aha. Och de tycker 30 eller förlorar stabilitet. Vill vi ha ett CB på Beira? Yes, det vill vi. Vi tar den hitten. Yes, vi fick CB mot Beira, så vi kan ta Beira. Om det, våra relation med Portugal skulle fallera sen. Kom igen och gör någonting. Kan ni ockupera det området snart? Ser ut som vi kommer, som är väldigt sega här, så ser ut som vi kommer slåss mot Granada innan vi går på Aragon. Ska vi, ja, en leader där. Ingen leader här. Som vi har så bra, behöver inte militärkostnaden just nu, så rullar vi en till leader. Inte så bra, men får duga. Åh, det är en bra ledare ändå, precis. Vi satte här. Ja. Snart är det 1:48. Så där, nu tar de det. Får vi se hur lång tid det tar innan de tar över. Visst kan man välja Ushi Embargo, såklart ska vi göra mot dem. Land som intresse, va? Ska väl kunna gå. Kanske inte gör det. Portugiserna kommer hem. Betyder det att kriget är slut? Yes. England och Frankrike har fred. Och Frankrike och Portugal har fred. Ni har hela landet. Nu ska vi se. Is a vassal of Aragon. Okej. Okay. Så de åt inte upp landet, utan alltså tog över landet helt, utan de lät Navarra vara, men de är en vassal, alltså de tillhör Aragon. Frågan är då, jag har fortfarande ingenting där, men har jag här? Yes. Så Aragon och Naples och Navarra kommer slåss emot mig. Jag försöker ta Navarra. Vi väntar lite med det här kriget. Vi kommer ta Navarra så småningom. Men vi kommer nog gå på Granada först och sen Alicante, tror jag. Så, 4 januari 48. Med andra ord, vi kan förklara krig mot Granada. Och vi väljer som CB att ta själva Granada som det är. Declare war. Och så här ser man kriget ut bara. Man ser bara lite stats, tärningar som rullas och lite
Vi fick, oj, terrain minus 3 och en river crossing minus 1. Vi kommer nog ändå spöa på dem, förhoppningsvis. Yes, det gjorde vi. Vi går ner här och försöker få en stack wipe, som heter, för att slå ut hela armén samtidigt. Så där, ja. Så. Man pressade visst ut en armé till. Ja, han får stå där om man vill. Okej, förlora 50 diplo eller förlora 50 mercantilism. Mercantilism är en grej som påverkar våran trading power, vilket jag inte vill ha. 50 diplo power dock är mycket i det här tillfället. Jag tror vi måste ta det, för att 5 mercantilism är oerhört mycket. Det liksom går knappt att få upp det sen. Alltså, varför gick ni dit, va? Jag tror inte så åter att gå dit. Jag tror att ni skulle gå... Hallå? Hit, så att ni skulle gå. Ingen annanstans. Kanske missar med en pixel här mellan. Sådär. Nu kommer vi stå i deras land för att ockupera det. Och de spånar upp en ny trupp. Där, nu kan de inte spåna någon ny trupp. Ja, de kan spåna nya trupper, men de kommer spåna in i våra arméer direkt då. Sådär. Ingen mer anledning till varför man inte ska gå upp på speed 5 just nu. Mer än att... Nej, vi går upp på speed 5. Yes, vi har ett CB på Aragon. Då skickar vi... Nej, inte du. Skickar vi... En diplomat dit. Improve relations. Och vi kan skicka en... Vilka hade vi i våran... Vilka vänner hade vi? Portugal, Papal State och Savoy. Ja. Savoy, improve relations. Och beroende på vad de har fort så börjar de. Som här minus 63 börjar den på. Man kan se här om hur bra det går. För våran ockupation eller siege. Vi försöker inta fortet. Här är en ny decision. Lose 30 admin. 49, vi får morale of armies, yearly army tradition, yearly prestige. Bra grejer. Eller lose 5 prestige. Oj, 30 admin. Och lite cash. Vi tar det. Så där, Siege of Granada is over. Thank you. Skicka in lite mer trupper där för att underlätta den. Battle of Straits vann vi tydligen. Båt battle. Oj, precis. Emperor. Ja. Emperor, ja. Vi kan prata om det också. Vi har Österrike som emperor. Alltså det är Holy Roman Empire. Det är alltså det som var Italien och Tyskland. Det är därför nu Tyskland inte syns här, för att det var små blev uppdelat i små länder här. Men de arbetar fortfarande som en som EU lite fungerar idag. Så har vi påven också, som klart. Men det är ingenting som vi behöver oroa oss över just nu. Vi kommer att vara polare med påven sen, eftersom vi troligtvis kommer hålla oss katolska.
Fish will now produce in Canarias. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sådär, jag tror att vi har spelat lite mer än en halvtimme. Jag tror det är ett bra ställe att sätta punkt för dagen. Mer EU4 kommer snart. Vi kommer nu bara vidare med Spanien. Tack för att ni har tittat. Hoppas vi ses nästa gång. Adjöken.